Jag kan ju inte vara tillsammans med någon som är allergisk mot djur. Det går inte. Han blev en nolla. En 10-poängare som inte förstår skämt. Det är ju nolla. Snälla, är någon som ska prata om sig själv? Eller jag? Nej. Nej, men det kan han inte göra. Osexigt. Han blir en 5. Han är en 4, men lagar riktigt god pasta. Herregud, han blev en 10. Det är tillräckligt mycket som det är med 2 hundar. Jag vet inte om jag skulle palla vara tillsammans med en som har en hund. 3 hundar och så bara vi han inte kommer överens. Nej, han försvann. Han blev en 0. Åh, nej men alltså jag kör också dåligt i trafiken. Vi kan inte vara 2. Jag måste ha någon som har lite koll. Han blev en 2. Uff, han får aldrig be mig hjälpa mig att flytta. Nej men det skulle jag aldrig klara. Nej, han blev en 2. Eller jag kommer säga jag hjälper dig men jag kommer aldrig komma. Jag kommer komma på flyktvägar. Jag anlitar flyttgubbar istället till honom. Perfekt, jag köper mig loss.